Och det är också, varför ska vi ha självorganisering, självledarskap? Jo, för att de här traditionella organisationerna, de är alldeles för långsamma, alldeles för statiska, måste ha massa transformationer i dem och så vidare. Så att det är vinsterna som människor kan få, vad mycket engagemanget, att de är en del av teamet istället för att vara den här chefen ovanför teamet. Liksom, och jag tror många människor vill vara en del av teamet. Så att för att frälsa fler så måste man säga, vad är det goda i detta? Varför ska vi göra det här? Och det är mycket roligare att vara i team med engagerade människor som känner meningsfullhet i arbetet och vara en del av det. Det är det man måste kunna fram och förmedla och se exempel på de organisationer som fungerar på det sättet.